Så. Är det då? Det är midsommar. Det är midsommar. Det är midsommar, ja. Ja, det är midsommar och kriminella jordgubbsförsäljare. Ja, då. Det är mycket med det jordiska, du. Det är mycket med det jordgubbiska, ja. Så kan man säga. Äppelkrig var en gång ett annat krig som pågår i det i Mellanöstern. Där finns det ett krig och en konflikt. Det finns stycken sådana där. Ja. Vi kommer tillbaka. Det är konstigt med de här konfliktzonerna också. Ja, vi kommer ju... Touchar vi dem idag? Ja, grejen är det finns ju inte så mycket kvar i de här konfliktzonerna som det kommer att visa sig. Ja, det verkar som att det har varit mycket saker som har varit... Alltså, det är på något vis... Som att det varit i säcken hade kommit på sig. Många saker. Så kan man absolut uttrycka. Ja. Det ter sig mer och mer så ju längre tiden går. Ja, faktiskt. Alltså, det gäller att torka ögonen nu. Eller som du sa innan. Att det är väl vad svensken kommer göra nu, va? Ja, nästan tiden så blir det nog mycket ögongnuggande från den här befolkningen. Det kan jag tänka mig. Det kan bli det, va? Mm. Ja, det är inte utan att jag håller med dig alltså. Skriver i alla fall... midsommarafton och noga räknat 21 alltså, det är 21. Är det bara det alltså? Ja, tydligen en tidig midsommar i år då, känns det som. 21 juni 2024 i alla fall, det var en tidig midsommar. Är det inte alltid tid? Jag vet inte. Kommer den inte otid någon gång? Ja, det gör den faktiskt. Ja, och det är fredag. Det. Och kära vänner, nu är det väl ändå dags för ett fritt. Ja, det är upplagt liksom. Det är upplagt för att tacka folk. Det är det verkligen, Han glömmer när vi säger ja, det största av tack för att ni är den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och det gör den största av... Men det gör all skillnad. Ja. Tack för att det finns en del av människor som det går att prata med. För de finns, det dräller inte av dem i det här landet. Nej, tycker precis. Och därför blir det än så mycket viktigare. Eller ännu så mycket mer viktigt. Ja, det blir inte mindre viktigt. Nej, det blir inte mer. Ja, det blir inte med lätthet mer i alla fall. Nej. Och det är ju på något vis så att allt det här... är sammanvävt till ett stort, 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 stort nät. Och man kan liksom... Ja, eller som vi sa häromdagen, va? Det är på vågrätt 1, 2, 3 och 4. Och även lodrätt då. Ja. Där ska det in. Det är som ett stort korsord liksom som har gjort. Grundordet är skuldmättnad och sen har de byggt runt det. Och Sverige kom in ganska snabbt. Det där. Och så vänder vi på bladet, vad hittar vi där? Ja, vad hittar vi där? Jo, där hittar vi svenskan. Skuldmättnad då på vågrätt 1. Sen skuldmättnad, eller lodrätt 1, rätt ner i väst och Sverige. Ja. Ja, jag vet inte, ja. I Svenska Dagbladet idag, så det är inte så mycket så där egentligen i Svenska och Dagens Nyheter. Och inte ens i Sundsvalls Tidning som efter ett antal hårda ansträngningar sista dygnet har försökt visa sin absoluta exklusivitet skulle man kunna kalla det för också om man vill. Inte i någon positiv märkelse, men i alla fall. Alltså det... Sin svenskhet. Ja, det verkar när självhetsrevisionen, antingen man vill eller inte så kommer den här nu. Den kommer och den är välbehövd. Ja, faktiskt alltså. Och vi kan väl börja lite i Mellanöstern och ta upp det här som vi, det här roten till det onda då. Det finns en bok också som heter det av Ingvar Carlsson där. Ingmar Carlsson, förlåt. Det finns två böcker, Bruden är vacker och Orange man heter Och roten till det onda, det här med Sykes-Picot och allt det här som hur fransmännen då i
det här sammanhanget Picot alltså föredrog att härska genom söndring i Mellanöstern. Ja, de dolde det inte direkt utan det var raka böcker. Ja, precis. Det är ett rent citat. Och vi har ju under många år för, liksom tämligen oblygt påtalat att det här gycklet kring Israel, det kommer att ta en ände med förskräckelse och framförallt så borde ju till och med israeler snart kunna räkna ut att Hamas aldrig har kommit på det här med indirekt eld. Mm. Det är lite förklenande helt enkelt. Ja, inte minst med tanke på att fan, den stora majoriteten i Israel och deras befolkning, de har ju fan gjort värnplikten. De får ju gå i flera år där. Eftersom de har varit i krig sedan de startade. Och ändå har de inte förstått det där. Det är ju ytterst jävla märkligt alltså. Ja, lite konstigt. Men så är de ju välvaccinerade också. Ja, lite grann. Ja. De var väl mest välvaccinerade. Det sägs så. Ja. Mm. Beundransvärt tycker svenskan. Tveksamt säger några svenskar. Ja, några svenskar är lite tvivlande, skeptiska. Men å andra sidan blir de här några svenskarna ganska tidigt på det klara med vem som skulle så försvara den religiösa judendomens berättigande eller rätt till sin existens. Ja, absolut. Så var det också. Det var heller aldrig något så egentligen mycket att diskutera. Nej, det blir ju man har... Ser du det för vårt hus kan du inte ens bli på sätt. Och för nu visar det sig nämligen att USA uttrycker oro därför att Iron Dome kan slås ut av Hezbollah. Det där Iron Dome är ju en, inte kanske årets modell på luftrums... Det är det nog inte om den inte uppdaterar. Den har funnits där ett tåg. Ja, och om den huruvida den har funnits ens... Det är också en fråga. Mycket, ja. Hur som helst så såg jag det, men det är för en vecka sedan eller mer till och med någon video från Hezbollah då där de påstod att de slog ut en av Iron Domes pjäserna. Ja, jag vet inte vad liksom, skulle de då luftrumsskyddssystemen i Iron Dome i den mån de nu existerar, skulle de vara så mycket bättre i sin verkningsgrad eller i förhållande till typ ett S-500-system eller? Jag tänkte ju säga de kanske utbytta mot S-500-system men nej, det är de inte. Nej, det är de nog inte kanske. Hur som helst så var det tur att Hamas aldrig kom på det där man då fruktar alltså att Hezbollah har kommit på. För det skulle inte bli bra då. Ett storkrig riskerar att bryta ut mellan Israel och Hezbollah. Nu växer oron för att den Iran-stödda milisgruppen ska kunna överbelasta Israels luftvärnssystem. Vem tror då är det som växer för det? Ja, det kan man ju fråga sig. Mm. Det här uppger i alla fall flera amerikanska myndighetskällor för CNN. Ja. I tisdags godkände israelisk militär IDF operativa planer på eller för en offensiv i Libanon. Samma dag hade libanesiska Hezbollah publicerat ett videoklipp filmat med en drönare där potentiella militära mål i Israel pekades ut. Israel meddelade att USA att man planerar att flytta resurser från södra Gaza till norra Israel i syfte att förbereda en offensiv mot Hezbollah i Libanon, uppger en myndighetskälla för CNN. Enligt källor till tv-kanalen växer nu USAs oro över Israels förmåga att stå emot ett fullskaligt luftanfall från den Iranstödda milisen. Ja, då får man ju hoppas då att Hamas inte är inblandat. Blir det inte lite, ser det inte tokigt ut det här på något vis? Det har väl aldrig sett annat än tokigt ut här nere. Nu ser det riktigt säger, nu är det tokigare än någonsin. Enligt källor i tv-kanalen växer nu USAs oro över Israels förmåga eller oförmåga kanske att stå emot ett fullskaligt luftanfall
anfall från den östra milisen alltså. Mm. USA befärar att luftvärnssystemet Iron Dome riskerar att överbelastas av Hezbollahs stora arsenal av missiler och drönare. Ja, det var ju tur att inte Hamas kom på att skaffa sig missiler och drönare eller indirekt eldkapacitet. Det, ja. Det var en jävla tur också att Donald Trump såg till att Iran var ju nästan i konkurs. Men så ja, förlorade han ju valet och gick av. Och sen jävla fick Iran pengar. Ja. Biden-administrationen, de bara skyfflar in ja, miljoner. Ja, man körde ju dit en bra miljoner. Men så blev det lite avbrott då när Trump kom. Ja. Men så fort han försvann igen och nu är det full fart. Ja. Ja, en högt uppsatt myndighetskälla bedömer att åtminstone några Iron Dome-batterier kommer att slås ut. Jaha, ja. Ja, det vet väl de bättre än vad jag gör, troligtvis. Jag kan ja, säga man vet ju det kan ju bli så. Mm. Ja, men det handlar ju om att engagera dem helt enkelt. Och, ja. Och har man tillräckligt med inkommande eld mot sig så... Får man ju engagera sig. Ja, det är så faktiskt. Ja. Engagera sig eller du i det läget. Ja. Hezbollah har en omfattande mängd avancerade precisionsvapen som utgör det största hotet mot Israel, säger en källa med insyn till CNN. CNN rapporterar att Israel har flaggat för att Iron Dome, framförallt i norra Israel, kan vara sårbart om Hezbollah genomför ett större luftangrepp. Men man kan väl säga så här, om man gör ett luftangrepp ser man kanske till att det är tillräckligt. Vad ska man annars göra för? Alla kan inte göra som japanerna. Jag tänkte, Pearl Harbor. Konstigt, nu har jag tänkt också om Pearl Harbor där. Liksom, faktiskt. Det är märkligt. Nej, så kan man inte göra hela tiden. Nej, man får ju variera sig lite. Ja. Vilket aldrig har varit djupa statens starka sida. Nej, det där är ju konstigt alltså. Mm. Ja, CNN rapporterar att Israel har flaggat för att Iron Dome framförallt i norra Israel alltså, ja. Och ett större luftangrepp. Israel ska överraskas av milisgruppens sofistikerade vapenförmåga. Har de inte talat om på förhand vad de har för någonting? Jo. Jo, det gör alla militärer egentligen. Alltså det är inget som, men utan att vi får veta det så pratar de allihop med varandra och talar om exakt. Och här kommer det ännu konstigare då. I händelse av ett större krig kommer Israel främst att behöva stöd i form av luftvärnsförsvar. Vilket USA kommer att bidra med enligt en källa. Sverige har bra luftvärnsförsvar, har vi inte det? Det säger så. Vi har såna här patrioter, eller vad heter de? Patrasker. Petrusker. Petrusker kanske. Ja, nej men... Jag vet inte heller. Där. Ja, nej men vi ska ju ha något. Det är så konstiga stället. Ord liksom. Ja, jättekonstiga. Ja. Iron Dome är en betydande del av Israels militära försvar och dagens militära försvar, det moderna kriget, består ju till 80% av informationshantering och riktar sig mot den egna befolkningen. Så ja. Det kan ju vara en rätt så fluffig anrättning helt enkelt. Det kan vara en pastej. Det behöver inte vara så mycket stål i den liksom. Nej. Det kan vara en pastej som är hyfsat tom faktiskt. Ja. Och det anses då vara ett av världens bästa luftförsvarssystem. Och det kan ju mycket väl anses vara. Man kan anse vad som helst. Ja, precis. Ja, det är bara anse på. Anse på bara. Ja. Sen får man ansa åsikterna också. Eftersom som det visar sig. I samband med iranska luftangrepp i april lyckades Israel med stöd av amerikanska, franska och brittiska styrkor oskadliggöra 99% av alla missiler och drönare som avfyrades. Jag tänker att de inte tänkte på att mäta sönder. Ja, jag tror inte de hade mer helt enkelt. Så det känns, vi kastar in diskbänken så som händer. Ja, precis. Hezbollah har beskjutit Israel med granater, raketer och drönare sedan kriget i Gaza inleddes efter Hamas terrorattack den 7 oktober. Ja, kanske någon skjuter på i alla fall, jag vet inte. Men, någon skjuter? Mm. Det tror vi. Israel har i sin tur svarat på beskjutningen. Den senaste tiden har situationen eskalerat. Bland annat på grund av att Israel dödade Hezbollahs
befälhavare Taleb Abdallah vid ett angrepp den 12 juni. Och ja, jag hörde väl inte kanske den där religiösa typen, ledaren där Hassan Nasrallah. Jag hörde inte, han har inte sagt så mycket om det där. Inte om det, nej. Jag har hört han säga en del faktiskt precis då. Men det handlar mest om att visa videofilmer när hela Israel exploderar. Ja, det verkar ju konstigt. Ja, vad kan det bli av det där? Iron Dome, ja. Ja, det kan man fråga sig. Det kan man. Det kan man faktiskt fråga sig. Det är ju Hamas militära duglighet. Och svensk kultur så här i midsommar. Det blir inte mer svensk kultur än midsommar. Jag såg faktiskt att du lagt upp ett fint klipp där i någon chatt också på någon svensk kultur. Ja. Den var ju lite smårolig. Ja, det var alla 14 snapsarna. Ja, det var snapsarna. Hon kom inte hela vägen. Men... Nej. Hon gjorde ett tappert försök och man flinade lite på vägen. Lilla Manassen, Lilla Manasses brorsa. Kreaturens uppståndelse och ett evigt liv är benämningarna på de allra sista. Det kan jag tänka mig. Det har ju aldrig kommit så långt. Inte med minnet i mål i alla fall. Nej. Evigt liv verkar ju... Det är ju ett straff. Helvete. I alla fall det ska vara fysiskt. Ja, tänk om man ska ligga och sova så jävla full hela... För alltid liksom. Det verkar inte vara någon höjdare. Alltså. Nej. Faktiskt. Andra till är för det lilla, man slipper ju baksmällan. Ja, men hur är det egentligen med den här svenska kulturen som vi vet ju det, och vi kommer tillbaka till det här med till exempel en gammal svensk by där. Mm. Och den var ju till exempel instituerad då, eller institutionaliserad. Och en där, av anledningarna. En av anledningarna, att fira midsommar. Ja. Och sen ville man ju behålla det svenska språket också. Där. Det ville man. Ja, och det är ju det är passande tiden nu när Ukraina har blivit så välvinnliga då i förhållande till... Ja, till främmande språk. Till främmande språk då, att man ska få behålla dem, menar jag. Ja. EU sa ju ja till det i alla fall. Ja, att, Ungern eller Bulgarien. Ungern eller Bulgarien, jag kommer inte ihåg. Ja. Bulgarien kanske då. Ja. Minoritetsspråk helt enkelt. Men det kanske det är... Det var nog fan unge, vet du, det är orpan han är. Ja, det kan vara. Men skitsamma vem det var. Ja, men då låter det ju som en listighet. Fan, så är det ju. Ja. Men det är ju lite intressant, alltså midsommar är ju den största helgen i det här landet efter jul. Ja. Jul firas... Ja, i alla fall den kristna världen på hela planeten. Midsommar inte lika mycket så då. Minnet jäckar årtionden senare. Och det här är väl liksom ett litet kåseri mer som kommer dagen till ära. Men i alla fall för mitt vidkommande så reser ju en del frågor egentligen. Vad minns man av det här och vad var det här egentligen för någonting? Och... Det här är ju naturligtvis något exotiskt tycker människor från andra länder ja. och köper väl in på det här då kan man tänka sig rätt så ordentligt och tror faktiskt på. Det här är ju ett gammalt land, det är ju liksom en viss ärevördig tyngd bakom vad som anförs i kulturella sammanhang och titta bara på de finaste priserna på jorden delas ut där. Alltså det är klart att det ger ju liksom ett... Det är klart en befolkning som hoppar runt i skitande ställning med händerna på ryggen och leker grodor ska vara ett föredöme. Ja, lite det, grann det kan man ju omvänt och säga att några i det där, den där befolkningen kanske tyckte det där var annat än vad andra tyckte. Så kan vi säga. Ja, det, alltså jag är helt övertygad om att det är så, för jag vet, jag pratar av egen erfarenhet. Redan så liten innan jag blev tvåsiffrig. Så tyckte jag att det var något av det för hon. Alltså, du kommer aldrig få se mig dansa några jävla groddanser. Det fick du inte som liten. Du kommer inte... Nej. Nej. Jag har alltid varit jävligt av emot det där. Ja, så här i alla fall då. När författare Maria Mansbach och hennes vänner får besök från utlandet drabbas de av en oerhörd lust att visa upp något riktigt svenskt, förstår du? Deras blågula hjärta bara sväller. Men ett midsommarmysterium tornar upp sig. Under det vi kallar för tradition döljer sig ett otämjbart begär. Detta är en insikt jag har fått alldeles nyligen, vilken chock
chockat och roat både mig och mina vänner. Med våldsam kraft har en specifik längtan blossat upp inom mig. Den dök upp när vi satte igång och planerade för ett traditionellt midsommarfirande. På nyårsafton var jag och några kompisar i Barcelona och firade med några vänner som bor där, ursprungligen från Brasilien och Argentina. Vi tjusade... Kosmopoliter. Ja. Vi tjusades av att få ta del av deras traditioner. Vid torvslaget tryckte vi i oss 12 vindruvor på under en minut och såg fram emot ett år av lycka. Det var i den stunden som midsommarprojektet sattes igång. Jag och de svenska vännerna drabbades av en oerhörd lust att visa uppnå riktigt svenskt. Vi skulle bjuda tillbaka och tillsammans med latinamerikanerna fira en autentisk midsommar med allt vad det innebar. Människor för också. Ja, jag vet inte. Det här är ju lite oklart vad det egentligen innebar då. Mm. Men man kan väl tänka sig att i alla fall sedan nationalstatens bildande så har det ju legat makten varmt om hjärtat att det här är någonting annat än vad det kanske egentligen är då. Så. Mm. Ja, konstigt alltså. Initialt kändes allt självklart. Redan i februari tog vi tag i det allra mest essentiella. Vi ordnade med skådeplats för traditionsutövandet och bokade ett stort hus i Mölle. Nära till havet, bubbelpool och sovrum till alla inblandade. Möjligtvis inte helt traditionellt. Och vännerna i Barcelona bokade biljetter till Sverige. Sen tog det abrupt stopp i planeringen och våren kom och gick samtidigt som förväntningarna växte. Drömmen om det svenska högtidsfirandet alltså. När vi tog upp planeringen igen stod vi handfallna inför anspråket och löftet om det autentiska. Det visade sig att ingen av oss var riktigt säker på vad en autentisk midsommar egentligen är. Och vad man måste inkludera för att den ska räknas som traditionell. Och jag vet inte riktigt, jag kan säga så här, fram till ungefär 1972, då minns jag att det luktade träbåt alltså. Ja, visst om man skulle pumpa den här jävla länspumpen alltså. Mm. Det vet jag, en sån där alltså. Mm. Och man slog huvudet i de här jävla krokarna där det hängde linor och skit liksom. Ja, jag hade lättare barn då. Ja, men så jag försökte dra iväg mig på sån här midsommarfirande då nu på dansen. Men jag vägrar alltså. Ja, nej, men det var inga danser där alltså på några... Nej, men det var det ju på det de skulle dra. Men jag vet inte, det var ju midsommar det också på något vis, men det var ju inte alls det där alltså. Och det kan man väl säga så där att det hade inte gått så mycket grodhoppar heller. Det var ingen grodhopparfamilj. Nej, men så kan man säga. Ja. Jag hade ju mer av en grodhopparfamilj, det hade jag så, men jag tänkte att jag skulle bryta det. Ja. Och man visste alltså inte här vad egentligen det var och vad det som krävdes för att uppfylla kriterierna för att kalla det för så. Och det vet inte jag heller om jag ska vara ärlig. Nej, jo. Och jag vet ju att det fanns på Muska örlogsbas då, eller så kan jag inte säga att det var utanför Muska örlogsbas, men det var ändå Muska örlogsbas befälskår och så vidare som hade då, eller i alla fall de högre militärerna, hade sommarstuga där i ja, Gullboda. Och då var ju då gamle amiralen Arvas där och dirigerade en sån här jättestor dans då. Då var den berömd för den vart väldigt stor sådär. Det kan man väl säga var lite traditionellt, men det var ju ändå inte sådär, direkt ju en generation tror jag eller sådär. Men han vart ju jävligt gammal i och för sig, så det kan man säga direkt åtminstone 50 år då eller något sådär kanske. Ja, något sånt där. Tror man ut i det landet. Nej, men i alla fall. Dessutom insåg man då, de här tjejerna då, alltså, insåg att det som vi tänkte på som det autentiskt var sånt som ingen av oss har gjort på mycket länge, knappt sedan barndomen. Ingen av oss har exempelvis ägt en folkdräkt.
Som många andra är vi sådana som firat midsommar genom umgänge och för all del supande med vänner, med dans och runt stången och folkmusik och plocka sju sorters blommor. Frågetecken. Midsommarkransar och sillurs. Dessa vanor kände vi till, åtminstone känns hemma i då. Båda har följt med oss genom åren och utgjort de saker som signalerat att det är midsommar och inte bara en vanlig fest. Alltså börjar vi där och jobbar oss utåt. Dans runt midsommarstången. Himmel eller helvete? Ja. Helvete. Ja, försiktigt riktar vi blicken mot de lokala bygdegårdarna och höll koll på uppdateringar av midsommarfirandet. Att det skulle behöva dansa runt stången var ett svårsmält faktum. Vi är inga smågrodorna vurmare. Nej, inte de heller alltså. Och vi har alla valt bort ringdansen eftersom det bara känns genant och ingen av oss har barn. Men vi insåg att om latinamerikanerna skulle få sin riktig midsommar så var vi så illa tvungna. En kväll satt vi och försökte komma ihåg ringdanser. Eller kanske vilka ringdanser som vi egentligen... Hur svårt kan det vara att greppa varandras händer och springa runt i en jävla ring till musik? Men det ska ju vara speciella låtar man ska sjunga. Och göra speciella grejer liksom. Ja, jag har dålig koll på traditionen. Ja. Som jag ska erkänna. Ja. Och i alla fall hur det går till. Små grodorna hade vi koll på utan ens tänka efter. Sången och rörelserna är en del av vårt gemensamma fundament, vårt DNA nästan alltså. Det säger ju vad det gör. Groddjurs. Ja, jag vet inte. Jävla. Sen var det mer oklart, förstår du. Medan vi talade, vaknade något till liv inom mig. Ett minne från barndomen dök upp alltså. En episod laddad med oförstående och solig erotik. Jag förstod ingenting. Hånet visste inga gränser. Så här minns jag det. Jag går i förskoleklass och inför sommarlovet tränas vi i dans runt stång. Vi ombeds dela upp oss två och två, pojk och flicka. Vi ska gå och öva i skolan inför läraren. Ja, men det vet jag. Det fick vi göra också. Pojk och flicka, vi ska gå hand i hand. Han är en dräng och jag är en piga. Vi låtsas att vi vadar genom högt gräs. En åker, frågetecken. Ett vildvuxet fält, pojken. Jag minns honom som blond, har i uppgift att snurra mig ett antal varv och gå med mig i armkrok genom det inbillade gräset. Som final på dansen ska han ställa sig på knä och jag ska först niga ordentligt för drängen och sen sätta mig på hans lår. En pojkes hand, en pojkes hand, en dräng och en förtjust piga. Pigan, drängen och plastgolvet. Samtidigt som jag försvann bakåt i tiden lyssnade mina vänner på Vi är och musikanter utifrån Skaraborg, tror jag det var, va? Ja. Det är en julsång. Oh, ja, men, ja, ja, exakt. Ja, men det är ju det här som är lite dilemmat. Det var ju lite samma liksom. Ja, det var, inte det, bara det, musiken det, bak, det är det inte ens en gulasch där. Det är en riktig... Samma jävla soppa gång på gång. Ja. Och sen säger man att det är olika smak på den, fast det är samma smak på den. Ja, och man dividerar de stegen här då. Och jag avbröt dem mitt i. Vilken är det där man ska niga för drängen? Oförstående ansikten, ihåliga av förvirring, blickade tillbaka på mig. Ingen kände igen en ringdans där någon ska niga för drängen. Menar du räven raskar över isen? Nej, men på julen igen, eller? Ja, i alla fall om det är is. Ja, det kan man tycka. Midsommaris är, då får du vara jävligt lång norrut. Ja, men lite så. Ja. Så är det ju. Där niger ju flickorna, försökte de. Nej. Jag menar absolut inte den. Jag var säker på min sak. I någon visa ska piga niga för drängen som står på knä och sen ska sätta sig på hans lår. Jag kunde inte fortsätta planeringen utan att hitta den. Besatt letar jag efter rätt melodi i en lista på Spotify vid namn Dans runt stången. Och när jag kom till
Jag gick mig ut en afton, ringde alla klockor. Jag var övertygad. Det är denna, det är till dessa toner jag nigit för drängen. När jag sen läste instruktioner för dansen ingick inget nigande. Att gå hand i hand med en pojke, ja, niga, falla på knä, sätta sig på pojklåret, överhuvudtaget inte. Jag förstod ingenting. Hånet visste inga gränser. Att niga för drängen har ingen med midsommar att göra. Det är något jag vill göra helt privat. Ja, inte kunde jag, kunde väl det stämma. Jag såg det ju tydligt framför mig. Plastgolvet i gympasalen på förskolan Midgård i Hör. Pojkens blonda hår, det uppställda knät. Min kropp vet exakt hur det kändes. Nervositeten, pirret. Det märkliga laddningen mellan mig och pojken. Samtidigt minnet är som bekant bedrägligt på det viset. Det man minns kan lika gärna vara något man drömt om, och jag öppnar mig lite för det faktum att mina vänner kanske hade rätt. Alltså. Sökandet efter det autentiska fortgick parallellt med min nyuppkomna längtan efter att niga för drängen. Och jag hamnade på Institutet för språk- och folkminnens informationssida om midsommarfirandet. Nils Dardels midsommarvaka utgjorde illustration till den här texten också. Och den är ju sån här jättetypisk som kanske alla har sett men inte kanske lagt märke till. Sådär. Men det finns ju sån här typiska bilder alltså, ja, som vi har fått med oss i uppväxten också. De sitter där på näthinnan fast vi inte minns dem riktigt sådär. Men den där har jag sett. Den är liksom midsommar. Ja, men typ. Typ. Ja, han blev ju national. Ja, ja, ja. Så och med det så var han lilla fina tavlor. Inte så ja, alltså. Mm. En sida fullproppad med citat av svenskar födda mellan cirka 1930 och 82 där de uttalar sig om hur de firar midsommar. En kvinna berättar att på ett firande i Skåne skjuter de vinkorkar genom ringarna på midsommarstången. Andra firar inte alls. Och ytterligare någon verkar tycka att det är maten som är det viktigaste. I synnerhet färskpotatisen. Men kontentan är ändå denna. Den här på färskpotatisen också till midsommar där, den hade ju ett osedvanligt ja, inflationskänsligt. Den har aldrig varit den billigaste potatisen i världen. Nej, nej, det har den aldrig varit. Nej. Och hur mycket den fanns så var den alltid väldigt mycket dyrare. Precis. Ja, så är det faktiskt. Hur fungerar det? Det kallas för högtidsinflation. det är så gammalt i det landet. Det är en sån där övergående inflation. Högtidsprisinflation. Ja, visst. Ja. Så är det. Ja. Ja, men det kan ju vara så. Ja, kanske. Det kanske. Ja, och ja, färskpotatisen är alltså viktig. Men kontentan är det här då att det är fritt fram att fira midsommar lite hur man vill, men vad som är och har varit autentiskt fluktuerar, det är upp till var och en att själv orkestrera sitt midsommarfirande. Men då kan man väl inte kalla det för särskilt kulturellt, va? Nej, men man kan om alla gör som de vill. Ja, men däremot kan man ju säga att det är upp till var och en här nu att hantera sin egen självmissrevision. det kan man säga. Ja, ja, precis. Jag tycker det lutar åt det hållet. Ja. Här, när denna insikt landade att vi själva bestämmer över autenticiteten tog planeringen ny fart. Den accelererade. Plötsligt hade vi rätt. Rått en av gästerna, en konstnär som arbetar med Europas stora modehus, att införskaffa en ljus fladdrig linnetunika istället för en helt svart, för det helt svarta kläder han brukar ha på sig. Konstnären inspirerades av skräckfilmen Midsommar, hans enda referensram, och vi hade absolut inte nej, vi sa ja med en fas alltså. Och då finns det en skräckfilm som heter Midsommar. Ja, det gör det säkert, jag vet inte. Okay. Ja, i samma andetag tog jag upp beställningar på vilka färger som önskades på blommorna till kransarna. Sa att alla kan matcha sina tänkta outfits. Min vän, 44 år gammal, åkte för första gången i sitt liv och köpte mängder av pynt i form av allehanda svenska flaggor. Hennes man la in veto när hon ville köpa en stor skånsk flagga.
Ja, det får ju finnas gränser. Ja, det är det faktiskt. Ja. Gjort, alltså. Det uttalades inte, men kommunicerades ändå. Det autentiska för oss är mer uppskruvad karneval än gille. Vi lät den initiala viljan att bjuda på något riktigt svenskt ta över helt. Dillchips, ja. Lösgodis, ja. Matchesill, oh ja. Ett iskallt nakenbad i havet, obligatoriskt. Öl från ett lokalt skånskt bryggeri, vad annars? Vi har även till plockning av 7 sorters blommor på det minutiösa schemat för helgen och diskuterade huruvida det fortfarande finns gärdsgårdar i Mölletrakten. Och om så inte i fallet kan bygga en prototyp och låta hästarna kliva över den, det kunde vi såklart inte. Men jag berättade fulla visdom att Institutet för språk och folkminne menar att det går lika bra att plocka blommor utan gärdsgårdar. Kanske du med blir lättare. Jag vet inte faktiskt. Nej. Sist på listan över traditioner att visa upp la jag till den viktigaste, den jag längtat efter allra mest, nu inte i form av en ringdans utan som i att man vid det ofta officiella firandet av midsommarstången letar upp en dräng och så gör man det hjärtat manar en att göra, man niger för honom. Drängnigning, en autentisk svensk midsommartradition. Ja, många drängar i det här landet som niger. Det kan, så kan man säga. Ja. Kan man, ja. Så kan man säga också. Ja. Ja, nej. Ja. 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 Svensk kultur, ja, vad är kultur överhuvudtaget? Vi har ju en definition på det där. Ja. Mm. Och, ja. Det är den historia som vi. Det är kulturen i den historia som vi människor berättar för oss själva om oss själva. Ja. That's it. Så kan man säga. Ja, det kan man faktiskt göra. Och där har du både en intern dialog och en yttre dialog faktiskt. Ja. Mm. Och den interna är inte den minst viktiga, så kan man också säga. Ja. Vad är det för historia du berättar för dig själv liksom? Har du koll på det? Tänk att allt det här sker inom ramen för ekonomin då. Ja, det gör det. Midsommarfirandet. Mm. Utan ekonomi. Du, ja, nej. Och jag såg dessutom nu, nu ska vi se. 31% dyrare har midsommarbordet blivit de senaste 5 åren. Så det är någon som har räknat ut. Ja, och regionerna, de här för detta landstingen då. Ja, de borde sluta fira midsommar för de har inga pengar kvar. Nej, men det verkar ju väldigt, väldigt, väldigt dåligt där. Alltså. Men det har ingenting med skuldmättan. Och den här ekonomchefen där, Annika, ja. Vad heter hon? Wallenskog, va? Men, jag tycker hon ser ut som en av de där manliga kvinnomilitärerna i USA. Ja, och minspelet som jag la upp där, jag vet inte. Det kan de ha gjort det med flit, tror jag. Man vet ju. Bildvalet alltså. Bildvalet är vad det är. Hon ser ju, vad ska vi säga? Hon ser inte förtroendeingivande ut. Nej, det gör hon. Nej, det gör hon inte. Hon ser... Kan det vara en... Överraskad ut. Ja, men kan de ha gjort så med flit, tror jag? Nej, det tror jag inte. Nej. Vem skulle det ha varit som har gjort så? Nej. Det är bara slump allting hela tiden. Ja. Ja. Och sen en ny riksangelägenhet i midsommartider så här. Drogporten. Nu är det Dragon Gate i salu igen. Alltså det står nu i Expressen alltså. Mm. Och det kan man ju undra. Är det mäklarfirma som säljer skiten som har frågat mig att ni kör ut en stor fannas? Tänk att den här ombyggnaden som sker, den sker mest på Dragon Gates verkar tomt. Så. Det verkar så, ja. Men vägen var ju avstängd runt omkring. Det är svårt att se. Mm. Jag vet inte, jag har fått för mig sedan länge tillbaka att det där är någonting annat alltså. Och det har med Kina att göra. Ja. Mm. Faktiskt. Ja. Jag skulle bli oerhört förvånad om det ger sig att det är något med det där. I det som kommer. Men, ja, vi får se. Ja, men nu har de ju öppna för man kan använda vilken verksamhet som helst. Ja, visst, absolut. Till och med... Anstalter. Anstalter. Ja, till och med. Ja.
Mm. De var öppna för förslag. De var öppna för att låsa in. Ja, men lite så, va? Ja. Det där är ju speciellt, alltså. Kan man säga. Ja. Och stackars Otto Drakenberg. Det är klart det är synd om han. Han talar om Dragon Gate, så. Mm. Jo, jo, det går ju dåligt för Carlsbergs aktier. Nu är plötsligt de här rasar på börsen. Ja, de har ett... Och det går alltså det borta i Ryssland för då? Ja, det, ja, går, ja, det blev ju inget ras, det blev bara bort. Ja, det var inte ett ras, det var fritt fall och försvunnet. Ja. Faktiskt. Saknar de ingen. Försökte de köpa upp något annat företag, men... Ja, det var det nomen. Ja. Ja, det vet man ju inte alltså, mm, vad det där kan vara. Ja, och så Sundsvall naturligtvis. Ja, i Medelpad i alla fall. Ja, ja, men det står, det står Sundsvalls tidning i alla fall. Ja, det en polis i Medelpad och fipplade med sitt tjänstevapen på toaletten på polisstationen och kom då avtryckan. Och gick ett bådaskott rakt genom en toalettväg och in på duschutrymmet och in i ett omklädningsrum. Ja. Ja. Och var det en hand som var ju synd att det var ett snoppen hos henne. Ja. Ja, vissa människor ska inte ha... Nej. Och sen det här som inte du har sett då, så jag tar upp den då, för jag tror att det här med UFC och jag tror det här med för länge sedan, alltså i början på 2000-talet, så ja, grabbiga grabbar liksom, tyckte, det är grabbiga grabbar. Ja, då var det ju så här, och Don Fry, han var ju liksom den grabbigaste, han var grabbig och det fanns så här, jättekul alltså, ja, nu kan jag säga Don Fry mustasch, det handlar om när Ken Shamrock och Don Fry har en sån här liten beef då så där, och de spelar upp det här på ett jävla bra sätt alltså, och men på den tiden så var man ju liksom lite mer troende. Ja, men lite mer troende så där, man tyckte ändå bara, vad fan, lite mer, ja, det är bättre om man bara slår ihjäl Shamrock, mycket mycket bättre liksom. Ja, man har gått igenom den farten, ja, också, och, i sitt liv, ja, man... det är liksom mycket bättre då. Mm. Och det här då på visade sig då att på UFC 12 då, som var, det var det första gången Joe Rogan var med i UFC-sammanhang då. Och Dana White, han har ju pratat om Joe Rogan då minst sagt upphöjande då, va? Alltid, och han har, hur mycket han har betytt för det här och så vidare. Och ja, men hur kom det sig på första gången han var med då, så presenterar man honom för Don Fry, och liksom han är ju en legendarisk grobian alltså, ja, kategoriskt otrevlig och bullrig. Ja, det, jag visste inte vad det är säkert inte alls alltså, så egentligen, men han har en image alltså, sådär. Och det här var någonting som Joe Rogan tog upp nu, han intervjuade Don Fry, det här är enda gången de har pratat med varandra, vilket då, ja, utan då för 12 år sedan. Ja, just det. Men så är ju det där han träffades, ja, första gången. Ja. Rogan hoppade in då. Och ja, liksom, och då såg de likadan ut med likadana mustasch, samma frisyrer också, ja, dessutom. Och det upptäckte aldrig Don Fry då alltså. Nej. Och att de inte har snackat med varandra tidigare, kanske är meningen att de inte skulle det heller. Inte officiellt i alla fall. Ja, för om så. Donald Trump, han umgås ju en del med Dana White. Och Dana White, han känner ju uppenbarligen till Joe Rogan rätt väl alltså. Sådär. Mm, men Trump har ju inte varit hos Joe Rogan. Trump har inte varit hos Rogan ännu. Nej. Det verkar som att det finns bara liksom, det är några små dörrar som behöver öppnas, ja, bara sådär. Så. Jag var väl inne på det förra myset, va? Var det väl? Eller var det andras myset? Det här med media och att det finns poddar nu och här, ja, är då media. Ja. Jag menar, ja. Ja, nej, det, jag tycker nog att det där är intressant att följa. Därför att det är det. Och här kan ju... man också se att fan, det är nog ett långt spel, ja. Ja. Mm. Så är det.
det där sjösattes definitivt med tanke om att det skulle landa ungefär här där vi är nu. Mm. Det är jag helt jävla övertygad om. Utan att någonsin har varit intresserad av det. Och det ska väl jag säga också, som inte var någon alls förtjust i Ken Shamrock då. Har ju sett några poddar med han sådär. Och han som bråkar med Hamstock. Ja visst. Alltså, och har väl liksom fått ta ner mina forna värderingar lite grann. Ja. Tänk alltså, det kanske var ett pennmoment mellan dem också. Som Deripaska och Putin. Det har nog varit en del sån. Ja, faktiskt. Faktiskt, ja. Det måste man säga. Mm. Och sen blir det något konstigt här. Då kommer nämligen ett slagskepp igen då, och det är Texas då, BB-35. Och hyfsat välbestyckat, får man lov att säga. Många ja, det är mycket eldpinnar. Äldre, det är mycket, mycket äldre där, alltså. Så. Och, men det intressanta är att det är Scott Ritter som delar det här. Och för mitt vidkommande är ju jag liksom i den situationen att jag är ju lite av en amöba i de här sammanhanget. Det är bara jag som håller på med det. Och sen är det något sådär mystiskt sällskap då, eller oklara vad de är för några sådär som kommer förbi flödena, så ska man gilla det där och sådär. Så fortsätter man ju att få dem där. Ja, och det handlar ju alltid om de här signalerna. Och nu har Scott Ritter börjat att prata om det här. Och man tittar på historiken, det är en otroligt märklig båt alltså. Så om man tittar på vicken på det här, jag la upp den där, jag la till den sen då, för ja... Otroligt undlig alltså. Det är det första, det enda dreadnought-skeppet som finns kvar alltså. Men det där, det är ju upplagt och bevarat alltså det här. Museifartyg. Ja, så alltså. Och det har ju en hel del historia. Inte så mycket så där direkt. Kontakt med fienden. Nej, historia. Mm. Precis alltså. Och många av de här båtarna har ju faktiskt ingen större historia. Och om man tittar på det här med teorierna bakom Big Stick liksom, man ska, som Theodore Roosevelt, första Roosevelt sa då liksom, man måste ha stor pinne över världen pinne, och hota dem. Ja, sådär. Och det är ju egentligen då Iowa, slagskeppet Iowa, som är The Big Stick, där det var liksom det mäktigaste de fick till alltså. Så det kallades för The Big Stick. Hon var ju i farten ända på 80-talet alltså. Okej. Okay. Mm. Och ja. Kanske användes nu i Sydamerika, militärkupperna. Nej, inte hon gjorde inte. Det var en svensk båt. Alltså. Som lite flack. Nej, men man kan tänka sig så här då. Om vi tittar hur under det kalla kriget och olika växlingar som var i det här. Och man kan väl tänka sig att när till exempel Hårsfjärden-incidenten var så... ja, vi hade då, men det gäller ju att få fart på de här sista ångorna i det kalla kriget liksom, och liksom hissa upp det där och för att rädda försvarsindustrin och, eller se till att de gick plus. Ja, det är inte med plus det. Ja, exakt alltså, det vill säga det, ja, ett antal militärer vill fortfarande mer lön alltså. Så kan man också uttrycka. Ja. Och då hade man så där, ja, inte grupperat, men vad heter det? Man uppgraderar. Mm. Så. Uppgraderat henne då istället med Tomahawk-missiler, tror jag det var. Jag tror inte det var Polaris, jag tror det var Tomahawk på den. Då. Och ja, hon finns ju kvar också. Så där. Men då var ju snacket då att det gick ju inte att få hål på henne. Mm-hmm. För det fanns inga sådana sjögående som kom in. Okay. Men det kom väl till slut antagligen. Ja. Och ja, men den där historien var inte riktigt sann kanske. Det kan vara så också. Och, lite Iron Dome. Men det, ja, lite grann kanske, lite Iron Dome varning i alla fall. Mm. Ja. Och USS Texas BB-35 på Wikipedia är väl värd att läsa igenom. Jag fattar liksom att det är inte så där jätteroligt för alla att sitta och läsa om slagskepp så där. Det är ändå en del av det här. Om vi befinner oss i den här tillvaron som är nu, alltså, då är sjökriget ganska viktigt. Då, det sjömilitära är inte oviktigt ur den aspekten att mycket av den här, vad ska man säga,
ja, rule of the land, va? Det är en sak alltså, men ja. Marinlagarna i sjölagarna är en annan. Man kan konstatera liksom att 2/3 av planetens yta är ju täckt med vatten. Ja. Mm. Det är ju så liksom. Då blir det inte riktigt samma sak. Mm. Men det kan vara värt att tänka lite på, kanske kika lite grann på de där grejerna nu. För det kommer att behövas i det som står för dörren. Det är inte dåligt att ha ett begrepp om vad det här är för någonting och inte tro bara att det enda man kände till var Lena saliggörande. Det brukar inte bli så till slut alltså. Uppenbarligen, vi är ju där vi är och ja. Det beror ju en hel del på att vi bara känner till det vi känner till. Nej, precis. Alltså. Så kan man säga. Här var ju lite konstigt också, för på tal om Rocky och det här, men var det inte igår kväll det här, du? Jo. Jo. Det var när du drog men, på den på hög volym så jag var tvungen att lämna rummet. Alltså, ja, men det var, jag läste det så här. Jag minns att tala om för det här. De här trumpetarna som spelar extra snitsigt då. Mm. En heter Nyqvist och en heter Lennart Axelsson. Så är det. Ja, så är det. Jajamän. Ja. Jag förstod att det var det du var ute och sitta efter till slut. Jag måste erkänna att James Last och hans musik, det är inget som faller i god jord. Det har jag aldrig gjort, kommer aldrig att göra. Jag är ganska övertygad. Men vet du vad som är så konstigt? Det följer jättegod jord hos jättemånga sjömilitärer, svenska. James Last. Jag vet att det följer ganska god jord hos min farmor och farfar också. De hade massa James Last-skivor nonstop. Mm. Hur kom det sig att det blev så? Ja, det kan man fråga sig. Utan, det var helt utan tanke. Troligtvis slump, ja. Absolut. Alltså. Ja, men så tror jag. Ja, jag tror det. Det tror jag är säkert. Och det här måste jag med, det måste vara 70-talet. Ja, det är det. Rätt tidigt också. Det är rätt tidigt, jag är inte långt efter det så kommer ABBA. Det kommer samma viva, fan. Nästan, ja. Ja, just det. Där någonstans, ja. Och 74 vinner de i Waterloo, skulle jag säga. Mm. I Brighton, va? England. Ja. Se vad jag kan. Ja. Jag kan min Mello-historia, ja. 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 Och ja, eftersom det är marinjärt så mycket nu för din i olika sammanhang, antingen man vill eller inte, så är det naturligtvis så att en historiska sjöstridskraften Storbritannien. Mm. Ja, något som är gemensamt för alla de här imperiebyggarna inom mänsklig historia, de har fan behärskat haven. Ja. Så är det, bygger ju på det. Det, ja, det är ju liksom svårt att ta sig till länder på andra sidan havet om man inte behärskar havet. Om man inte lär sig flyga möjligtvis och gräva sig under. Ja. Ja, ja. Nu visar det sig att den här ja, konstiga, vad ska vi säga, ja, premiärministern då, Rishi Sunak. Uh-huh. Ja. Det verkar att hela hans omgivning spelar på pengar. Han har utlyst ju nyval. Och hela omgivningen börjar spela. Sprang till bettingkontoren och bara satsa järnet, vad det verkar. Så det var det inte engelska folket så jävla nöjda, jag förstår. Så det är lite skandal där borta. Ja. Och han ligger ju jävla dåligt. Det är inte nog med att han riskerar att förlora sin statsministerpost här nu då i det utlysta valet. Han riskerar tydligen att förlora sin parlamentsledamotsplats också alltså. Ja, visst. Så kan det gå. Mm. Om vi får se. Tror du det är meningen? Man kan säga, om det blir så är det meningen, ja. Mm. Men då, ja, man ska kanske ärligt säga så här att även Storbritannien, och vi kanske inte ska säga det längre för det ska nog inte vara så mycket Storbritannien egentligen. Alltså. Men vi säger England då. Lille England kan vi kalla det. Ja. Ja, Lille England, ja. Alltså, det är väl en del revision som står för dörren också. De har så de absolut, alla befolkningar har
självreservation att ta tag i, definitivt. Ja, men man kan säga, har du haft City of London i rummet, eller ja, i landet, i evighetens evighet, ja, då är det självreservation som heter duka. Alltså, det har aldrig hänt under ett mys någon gång i hela världstorn att dörren har slagit sig. Nej, det var första gången. Verkligen. Det kommer in en liten... Det har aldrig hänt att jag har tappat tändan heller, men jag får plocka upp den. Alltså. Ja, vi blir helt chockade. Ja, ja. Jag tystnade nästan. Ja, eller? Nej. Ja, det är ju lite udda det där, kan man säga. Och en annan grej som Reine noterade här igår, det var att Gaggo var på TV4, så vet jag förstod det var, va? Dragomir Mrsic då. Och ja, vad ska jag säga egentligen? Ja, han var ju där och så saker om det som hände i... Ja, i Serbien, i Balkan, och Balkan liksom, under Restjugoslavien, var på 90-talet och de här grejerna. Då när och det ska man väl säga så här, att det... vad som hände här i Sverige, det var en sak. Och vad som hände nere på Balkan var en annan sak. Fast det var ändå delar i samma sak. Och det som skedde här i Sverige var inte till någon liten del styrt av samma intressen som orsakade vad som hände där nere. Så man kan ju säga att de må ju vara, eller vi må ju vara jävligt blåst här i Sverige. Mm. Men det verkar i alla fall vara minst lika illa i Israel. Vi är inte unika i hela landet. I Israel så är de lika blåsta. Ja. Till och med lite, ja, det där med Irondom och det där, det är inget vidare. Eller med det där med Sykes-Picot. Sådär alltså. Mm. Men samma sak med det här med restjugoslavien. Alltså, de är hyfsat spelare där. De är hyfsat jävla spelade där. Alltså. Och som sagt, vad modus operandi det är, alltså härskar genom söndring. Ja, och om man tänker sig då att den här, ja, Aeschylus skrev Prometheus-myten, och det var ju ganska länge sedan. Det är ett år sedan, alltså. Ja. Det är mer än en kvart sedan. Alltså. Ja, och så man får nästan misstänka att någon hade koll på det där redan då, alltså. Geografin har ändå sett ut som de har gjort väldigt länge på den här planeten. Ja, längre än... Längre än någon har levat. Så kan vi säga. Så kan vi säga. Alltså. Ja, den förändras inte så där gudsna. Och Gaggo sa väl då att han tror att skillnaden är att vi, eller Serbien, blev mer drabbade av kriget. Och vi blev bombade av NATO i 80 plus dagar, och det blev mycket trauma. Sen är Serbien lite my way och the highway. Kroatien fick lite mer finansiering, det är en stark nation ekonomiskt, och hade världen lite mer bakom sig historiskt sett, hur det var under världskriget, jag vill inte gå in för mycket på det. Men Kroatien var allierade med nazisterna, och det är nog så att det i de här leden finns de som har klarat av att räkna ut vad som egentligen är problemet, alltså. Ja. Så kan man säga. Det finns det, alltså. Det har nog och det är klart att i det här har Gaggo en poäng. Alltså det kanske är lite mer pådrivet bakifrån än vad många i de främre leden har förstått. Alltså. Det finns en svans som avgör riktningen på händelserna. Så kan man säga, alltså. Och han ber om ursäkt då för det här. Att han inte programledaren fick gå ut efter reklampausen. Ja, men Gaggo också. Får inte säga sådana saker i sport-tv när fan folk ska bli underhållna. Nej. Men då kan man ju faktiskt säga att det tycker jag ska ta tillfället akt att göra fler gånger. Få folk faktiskt inte emot. Tänka efter lite där. Mm-hmm. Det blir inget sämre. Att inte folk är bekväma nog i sig själva. Mm. I det här läget, det är liksom inte omvärldens problem. Nej, exakt. Nej. Så är det. Exakt så är det. Är du obekväm med något så är det faktiskt ditt problem. Försök inte göra ditt andra problem. Nej, precis. Det är alltså alltid en bra tumregel. Jag tycker framförallt det här liksom, passa på nu då, när det fortfarande är
ja, är någon som lyssnar på det, inte när det framkommer hur det var inte och sen att andra upptäcker att man har hållit käften. Ja. Det är nog bra. Jag tycker det är något klockrent steg i det här läget. Mm. Och jag hoppas att det inte var tillsagt att man skulle göra det för allt för mycket. Ja, det var trevligt om det var eget initiativ. Det tycker jag faktiskt. Det tycker jag. Det supportar jag stort om det är så. Mm. Och, jag supportar egentligen alla som säger, står upp och säger hur de uppfattar saker och ting utan att ljuga. Ja. Sen kan de, och så får man ju ta det därifrån. Ja, nej, men jag tror att det här kan vara en bra grej också. Ja. Alltså. Trots att bra, det är sport. Ja, bra mått och steg. Jag kan väl säga att det finns serbentusiastiska länder som förmodligen kan ge små fingervisningar om mått och steg och sådär. Det är inte alls omöjligt. Ja. Och som sagt, här älskar de Sverige, dalahästar och Trump. Ja, det tror jag sen är. De är ju borta i USA. Det finns ju ett svenskt näste där med. Och det här är ju konstigt då. De älskar Sverige och dalahästar och folkdans. Och några pratar lite svenska. Men på en punkt går USAs Little Sweden på tvärs mot det gamla hemlandet. Big Sweden. Ja, Svenska Dagbladet besökt Lindsborg för att ta reda på vad det beror på. Lindsborg? Ja. Jag tänker på Lindor. Ja, Lindor med fallet tänker jag på. Men nu, ja. Men lindormen kan man också tänka på. Lindormen tycker jag passar. Ja, lindormen finns en bra bild där av han Doré. Mm. Så den tycker jag var bra faktiskt. Ja. Alla de bilderna är bra. Ja. Ja. Så det är liksom... Ja, det skulle du göra en tatuering på en sån. Ja, vi ställer upp myta bara. Nej, då blir det Simpsons lite lejonet, Simpsons slår filisterna eller Simpsons gasas portar, tror jag. Alltså, alla de där bilderna har gjort sig jävligt bra som ryggtavlor, så är det faktiskt. Ja. Mindre än så ska man nog inte göra dem. Nej. Ett sånt att det är det. Nej. Men du kan göra dem på framsidan också. Ja, då. Visst. Ja, och... Det är märkligt. Jag känner att vi redan har gett mycket stöd till Ukraina. De har fått väldigt mycket pengar och jag vet inte hur ansvarsfullt de här pengarna används, säger amerikanen som ska låta som en amerikan men faktiskt mest låter som en svensk. Ja, man kan undra om har den amerikanen inte tillgång till internet där. Ja. Stacy Lott är manager på hotellet Drömsött Inn i Lindsborg i Kansas. Då tänkte jag, men jag vet inte fan om jag tror det finns. Men alltså, jag låter det osagt. Ja, det är lika bra. Jag kollade aldrig faktiskt. Ja, så. Hon har svenska rötter och djupt kristen. Hon är inget stort fan. Men hon ska rösta på Donald Trump. Hans Ukraina-linje och America First-politik är inget hinder, om uttrycket som så. Det är som på ett flygplan när de säger att du ska ta på dig masken själv först innan du hjälper andra, säger hon. På samma hotell träffar SVDs utsända borgmästaren Clark Schultz. Det är en liten stad. Hans svärson kommer förbi och fixar skrivaren i receptionen. Hans dotter kommer att steka de svenska pannkakorna till frukosten. De svenska pannkakorna. Men det är ju som sagt, det brukar i alla fall inte svenska räcka att äta till frukosten. Nej, inte vad jag känner till. Det kanske det finns någon som gör. Men nej, alltså, jag ska vara i Skåne då möjligtvis. Men det är det fan, alltså, inte ens där. Ja, men Skåne har ändå svart svensk så länge, vet du. Så det... Nej, det ska vara det. Traditionerna sitter inte lika fast. Alltså. Ja, min far var mest tysk, men med lite svensk blod. Min mamma var 100% svensk, Svensson. Så det gör att jag är över hälften svensk. Det gillar jag. En svensk och en tysk, vad månde det bliva av det? Ja, charmigt djur. Ja. Ja, det är inte ovanligt här att folk här presenterar sig med en siffra. Andersson, jag är 63% svensk. Här är det bara positivt att vara svensk. Ju högre siffra... Då är det lilla dit den här befolkningen på olika. Ju högre siffra DNA-testet visar, desto bättre. Ja, Lindsborg som oftast kallas Little Sweden
De har New Sweden och Little Sweden och ja, gammal svensk bio. Ja, grundades av pastor Olof Olsson och en grupp migranter från Värmland under andra världskriget, den andra hälften av 1800-talet i alla fall då. Det svenska arvet genomsyrar det mesta i staden. Här heter folk Pettersson och Svensson och Lundström och jag, var det inte så? Ja, ja. Andersson och Pettersson. Pettersson och Lundström. Nej, men vad var det en låt där, va? Ja, det var... Nu går vi runt kring... Nej. Det är någonting med en karusell. Ja, det är något med karusell. Som sagt, jag var inte så intresserad av sådana saker när jag var liten heller. Inte jag heller, men det, just därför satte det ju stenhårt liksom. Nej, jag lyckas fan. Jag var motståndskraftig redan som liten. Jag vägrar. Ja, det är konstigt alltså. Men här kan man inte ta många steg utan att stöta ihop med en dalahäst. Det står den i nästan varje gathörn. Förfärligt skulle jag säga. Ja, det vill jag inte bo i kanske med en gång. Det vill jag fan. Och jag har inget emot dalahästar så per se. Ja, men alltså vad är det för dumheter? Men det är nästan som man skulle behöva åka dit och titta. Så ja. Vad fan, nu är det två breda gator med låga hus korsar Lindsborg. Som ser lite ut som en Vilda Västernstad. Salonen heter Ölstuga och ligger en bit ner på huvudgatan Main Street. Ölhallen vet jag, vi finns i Sverige, både i Göteborg och i Karlstad. Ja. Ölstugan aldrig. Ja. På samma gata ligger The Trendy Tomte, leksaksaffären Trollslända samt Anderssons butik. Och affären Hemslöjd som både säljer svenska prylar lite i stil med turistaffären i Gamla stan i Stockholm. Hemslöjd har också en egen tillverkning av dalahästar. Hästarna är en central ingrediens. Vad fan, är det ingen som har licens på dem eller har ingen patent på dem? Får de verkligen göra så? Ja, vet du fan. Hästarna är en central ingrediens i Sverigebilden här. Precis som köttbullar, tomtar, lingonsylt och folkdans. Sverige betraktat från Lindsborg verkar bestå av Dalarna, Småland och möjligtvis Värmland då. Och ibland tycks de ha fastnat i 50-talet. Mm. Ja. Vet ni, jag tycker det är liksom den här röda tråden vi håller här nu med. Jag tycker den börjar kännas tydlig nu. Inte utan att, nej. Jag väntar bara, det finns ett ställe i Japan också. De ja! Upp med röda just det, just jag bara, just bara väntar bara att det ska komma i media med något om det. Ja, just det, den där ja. Ja. Och Serafimer utnämnande. Ja, något så. Mm. Ja. Vi får se. Ja, man vet ju inte. Nej. Ja. Oj. Det är en charmig, lite dimmig, ibland dammig, Sverigebild. Men det är ingen tvekan om att det är ett uttryck för genuin kärlek. När Svenska Dagbladet besöker Lindsborg är det midsommarfestival en vecka före svensk midsommar. Midsommarstången är prydd med två, inte ringa, dalahästar. Och den, ser, och den svenska flaggan vajar i toppen. Ja. Nej, jag tycker det är ni säkra på den här kulturen liksom vad som är? Det tycks ju. Om vi lägger alltså ihop med den förra kulturartikeln om midsommar, jag vet inte. Ja, är det såklart att det är liksom, eller det blir liksom vad man tycker själv lite grann så. Ja, jo fan, det är inga problem med. Ja, problemet är att många människor det de tycker själva det kommer från annanstans. Mm, när man inte vill ut och segla, ska berätta. På midsommar alltså. Mm. När man var liten sådär. Mm. Ja. Och då drog man ju till. Ja, men jag har inte majstången va? Vi är mycket högre majstången än vad de har. Så det var dansa runt master om du vill dansa. Ja, det är inte. Dansa runt en pinne. Jag frågar bara en gång. Det var så. Ja, men du har alltid lärt dig när misstag var det verkar. Det är väl ändå jag lärt mig vad jag säger. Det kan vara så faktiskt. Det är något liknande här. Ja. Jag har i alla fall lärt mig mest av mina misstag. Så kan man säga. Så kan man, ja. Mm. Och man kan också säga som så här att den dagen du lärde något en misstag var det verkligen misstag då. Nej. Det kan man också ändra. Det kan man fråga sig. Mm. Ja, i sitt öppningstal berättar borgmästaren Schultz om när Karl den 16 Gustav besökte Lindsborg 76.
Det fanns en rolig YouTube-film här och lokaltidningen frågade åldringen Albert Burke Bergqvist. Berka brukar man heta då. Ja. Du vet, det är amerikanskt. Okej. Och om han var exalterad? Nej, det är jag inte. Jag flyttade till det här landet för att komma bort från kungens bara Berke. Eller Berka. Klart, ju. Åh, herregud. Ja. Det där var för jävla bra. Ja, ja, för det fanns också politiska skäl att lämna Sverige och politiskt är Lindborg inte en spegling av det gamla hemlandet, i alla fall inte när det gäller inställningen till vem som är mest lämpad att vara USAs president. Fast nu har ju den svenska kungen inte så mycket med politik att göra. Han har inte haft sedan typ 1809 eller sådär, va? Vem har inte, vad de är? Kungen. Svenska. Han har ingen makt eller någonting. Ja, han har ju olika mandat att göra. Några saker har han. Så att ingen kan göra. Man kan säga att det är som att makt över kungen är makten att låsa allt annat. Så kan man säga. Mm. Och det var ju faktiskt ganska förvånande för min del när man förstod det. Ja. Jag har stått och skildrat i värfen där så många gånger. Det har inte jag. Ja. Ja. I Lindborg då, i alla fall Lindsborg, röstar de flesta Andersson och Pettersson och Lundström. Där är ju Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Just det. Var det inte pepparkakegubbarna? Här kommer till pepparkakegubbar. Alltså det är du som har haft en barndom med sådana här traditionella kulturfester. Ja. Och bocken. Vi lämnar ju spis. Eller vi ville inte lämna på pepparkakegris. Hur fan var den där alltså? Ja. Men det var kanske Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Nej, jag vet att det finns en sån också. Jag vägrar ens diskutera. Det ska jag göra nu. Och när du ska berätta så tänker jag lyssna. Nej, det är bra. Ja. Och ja. Alla gillar väl inte Trump då, men en bit över hälften i alla fall, och det gäller inte bara Lindborg utan hela Kansas, en stat där republikanska kandidater så gott som alltid vinner. 20 tog Trump hem delstaten med 56-42 alltså. Och i förra veckan då kom det respektera amerikanska opinionsinstitutet Pew Research med en undersökning från 34 länder som bland annat mätte förtroende för Bidens och Trumps utrikespolitik. De var tvungna att liksom poängtera att det var respekterat. Ja, i de flesta länder i mätningen är förtroende högre för Biden än för Trump, men i inget land vinner Biden så mycket över Trump som han gör i Sverige. Nej, det är mest Clintons Soros lojala landet i hela världen. Precis, ja. Ja. Medan här kom konstigt alltså. Så går vi runt kring en midsommarstång. Jag fattar inte, så går vi runt kring en enbärsbuske heter det väl? Ja, det har jag hört. Men det gäller bara byta ut ord och använda samma jävla melodi. Det är ju inget nytt Collier. Där har vi många likadana melodier när man byter ord. Alltså. Ja. Ja, det där var ju konstigt alltså. Lindsborgsborna dansar till så går vi runt kring en midsommarstång. Ja, jag pratar med Jim Rubel, han är bankman. Det är klart han är bankman, ja. Vad kommer nu? Engagerad körsångare och Trump-väljare. Han säger att de flesta i Midwest är konservativa, de vill ha en liten stat, låga skatter och i huvudsak bli lämnade i fred. Ja, det var svenskt. Det är svenskt. Ja, Jim har studerat Milton Friedman och kallar sig själv ekonomiskt konservativ. Ja. Mm. Han vill alltså konservera det här systemet, ja. Eller vad? Han är oroad över den amerikanska staten, att den spenderar för mycket och att den höga statsskulden. Monetärmekanik var inte hans parodgrej. Nej, men Jim Rubel har inte själv svenskt påbrå, men han kan vara sån ändå alltså. men säger att den som bor i Lindsborg till sist blir lite svensk. Sen ber han mig att högläsa en text som han har tagit med sig. Nåd från vår Herre Jesus Kristus, kärlek från Gud och gemenskap till den helige ande åt er alla.
Det är från Korintherbrevet och han behöver träna på sitt svenska uttal. Jag ska läsa upp den i kyrkan imorgon, säger han. Ja, även om religiositeten avtar så, och färre amerikaner går i kyrkan, så Gud spelar en stor roll och heliga ande också, men Athanasius och sådär som inbär, det är inte så viktigt. Men i alla fall, det är ju lättare att ha folk resonabla än att inte ha dem resonabla. Så är det. När man ska resonera så med är dem. Det, så är det. Det kommer man aldrig ifrån. Så får man ta ett steg i taget helt enkelt. Och ja, Pray for America står på en liten skylt utanför Ruth Pettersons tegelvilla. Och precis det gör hon alltså. Hon ber för Amerika men för och för Donald Trump. För hon tycker inte alls om hur han uppför sig och uttrycker sig. Och att han kallar andra politiker för nedsättande namn. Att kunna kontrollera sin tunga är avgörande för en president i USA. Fast nu kallar väl inte han andra så mycket för namn, va? Inte så det går mycket, tycker jag. Och dessutom är det någonting jag vill påstå, så är det nog att herr Trump, han kontrollerar sin tunga. Ja. Mycket väl dessutom. Dessutom, ja. Även om man kanske inte ger intrycket för det, jag vet inte, för svensk. Ja. Ja, det är ju väldigt speciellt. Och det tänk att det kommer samtidigt med det här. Det är som det liksom är tanken på något vis, alltså. Ja. Ja, Ruth känns som vänligheten själv och har inget dömande tonfall, men hon säger att hon inte får utvecklingen att gå ihop med sin kristna tro i alla fall. Och, ja, samma sak gäller homosexuella äktenskap. Hon skulle aldrig säga upp vänskapen med någon som gifte sig med en partner av samma kön, men hon funderar en stund. Jag tycker att det är synd kanske i den meningen att det går emot Guds skapelse. Det är som att säga att han missade det här och han hade fel. Som att säga att Gud gjorde dåligt jobb alltså på något vis. Det vet inte, visst hon resonerar så, det kan jag förstå kanske ur ett religiöst perspektiv, men nej, alltså har människan fri vilja så har de väl det? Ja, eller? Ja. Men jag vet inte, det är ändå någon form av samfund, trossamfund, va? Och det blir ju lite grann, det ska ju finnas någon form av konsekvens i resonemanget, logiken. Ja. Ska följa vissa ordningar till saklig grund alltså. Ja, det är speciellt till en saklig grund, det är bra. Det är bra grej alltså, ja. Och jag menar inte att alltså när hon säger Gud så kan man säga att de går emot naturen. Ja, det kan man fan säga, eftersom naturens poäng med att skapa två kön är att föra släktet vidare. Och hur den vänder och vrider på det, två homosexuella. Nej, det blir inga barn där. Så är det. Ja. Det är ju det här med att blanda in gudar och religion. Ja. Men man måste ju så att säga lite närma sig de här grejerna. Och era regler för invandring till Sverige är ju tuffare än våra. Så det är klart det är en viktig fråga för oss, säger Jim Rubel också. Och det visar också många opinionsundersökningar, i krav på en tuff invandringspolitik finns en gemensam position för Trump-republikaner och i alla fall Sverigedemokrater. Men Sverigedemokraterna har alltid haft svårt att hantera Trump. Ja, det kan man ju tänka sig. Ja, Jimpan har faktiskt sagt att han gillar Trump lite grann. Ja, men å andra sidan så säger han att han tänker inte aldrig, gränsen går bortanför eller hitom Putin. Alltså. Ja, så är det. Ryssland är farliga alltså. Ja, rätt då bara. Ja. Och den djupa staten finns inte. Nej. Nej, det gör de inte. Nej. Så det är så. Ja. Eller ja, fan, Kent Ekeroth är ändå lite inne på att djupa staten finns. Men den utgörs då av socialdemokrater. Ja. Så det är... Ja. Hur fan han nu får ihop det? Ja, men Dias Karlsson där som... Ja, dagen före valet 20 där. Ja, han gjorde säkert. Ja. På tal om hon anger då. Han har... Ja. Ja, det var före Rysslands invasion av Ukraina. Ja.
Trumps signaler om att dra ner på stöd till Ukraina. Ja. Blir han bärare av ryska intressen då, Trump? Blir omöjligt för en svensk. Tråkig situation. Ja. Ja, jag vet inte. Men det kanske är så att man måste ha tomförpackningar i klara förpackningar som folk kan gå och ställa sig i. Ja, det är ju ändå det de är vana vid. Så, ja, det är ju som du sa, man får ta det i delar och bitar. Och sen var det det där fantastiska, var det igår alltså? Ja, igår. Var det igår vi blev klara? Det var inte i förrgår, det var sent på kvällen. Ja, men det är så avtalet. Ja. Nej, men det var i tisdags, va? Sent på tisdag kväll. Ja, så nej, nej, sen på onsdag kväll, det är fredag. Nej, det är fredag då. Vi pratade om det sist och vi konstaterade att det gick igenom sist, sent. Gjorde vi? Ja. Så det gick igen sent på tisdag kväll, i tisdags. Ja. Det är 9-10 någonting på kväll. Ja, just det, så var det. Det har du rätt i. Och sen fick ryska signaler slå ut tv-bilder i Sverige. Då kom istället för segerparaden där i Moskva. Det var ryskt. Det var ryskt, var det. Så är det. Mm. Mm. Jag vet inte hur... Ja, det är inte innehållet i sig. Så men innehållet, jag tror fan att man ska få ha sina parader till minnet av att de besegrar nazismen. Ja. Men, ja, det men frågan är ju då om Sverige som allierad då till USA som blir utsatta för vad man kan kalla för en cyberattack då. Det får man väl kalla det, om de nu står ut satelliter och skickar egna tv-bilder. Ja, och 80% av det moderna kriget består av informationshantering, det får man nog säga. Det, och om man dessutom lägger till då att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Ja, alltså nu när du säger så fan, alltså det är nog fan läge att bara bomba Ryssland nu på grund av detta. Ja, ja, det är inte ja, annat, det är alltså. Annat alltså. Det där är jävligt provocerande. Ja. För det är ju Ryssland som har gjort det. Ja. Och när de gör så här, alltså det kanske är rent så att Ryssland väljer att smälla på lite så här på förhand liksom för att markera att gör inget dumt nu alltså, för då det hade varit något det där. Ja. Det hade varit något där. Då kommer den där Arctic Sea-lasten upp igen. Ja. Vem var det som snodde den där egentligen, tror ni? Det var polisen. Det stod på båten. Så det var polisen. Och ryssarna jagade ut med en flottinsats som inte tidigare har skådats och inte senare har skådats heller. Nej, sist var det typ en andra världskriget. Man ser inte den vägen i alla fall. Nej. Så mycket båtar rörde sig inte med den hastigheten. På, så, det nej, finns inte. Det var alltså minerat här uppe också. Så, det var ju lite udda. Vilken övrig. Jävla udda grej. Ja. Och det var alltså 2010. Ja. Det är alltså innan ryssarna går in i Syrien. På tal om samma warfares. Radioaktiva isotoper. Möjliga falskflaggor. Vad är det här egentligen? Vad är det här egentligen? En sak jag var säker. Det tycks ha varit planerat rätt länge. Inte utan att, ja. Faktiskt. Ja. Så är det. Faktum är att det tycks aldrig ha varit något annat än planerat. Nej men så. Eller hur? Ja. Ja. Det är bara en fråga vad syfte med planeringen är hela tiden. Och den bottnar alltid om det är egen nytta eller allmän nytta. Vi tillönskar alla en fantastisk midsommar och tusentals människor reagerade direkt. Alltid lika glädjande att se en fantastisk midsommar sommar till er. Det är jätteroligt det här med er. Och er utveckling skulle jag säga. Det är fantastiskt. Ja, som jag sa innan, så jävla trevligt att det finns alltid människor som går att föra vettiga samtal med. Ja, inte bara man behöver sitta med och tala om att Stockholms stadsmission ska hjälpa människor i nöd. Aftonbladet kan nu avslöja att organisationen även avlönat misstänkta knarktoppar som varit spökanställda. Tänk alltså. Hur kommer det sig att de har gjort det, tror du? Det är Guds arbete, vet du. Ja. Statsmissionen, det låter religiöst, det kan inte bli. Om de har stått för den vita lönegrejen där då, vad har de fått för det, tror du?
Ja, de kanske har sluppit något, en skatterevision till exempel. Nej, men ja, det är som det är bara. Ja. Vad fan ska jag säga? Ja, jag vet inte. Sundsvallsbo fast i drog här, va? Ja, undrar om han jobbar med missbruksvård. Ja, en Sundsvallsföretag som erbjuder missbruksvård. Oj. Nu står han åtalad för grova brott eftersom Tullverket sprängt narkotikaliga. Tillsammans med två andra män har Sundsvallsborna smugglat och distribuerat stora mängder narkotika från Tyskland, Polen och Tjeckien. Och ja, vad fan... Ja, vad fan. Ja, men det är ju lite som det är, alltså. Ja, driver då företag som erbjuder vård och stödboende till ungdomar och vuxna med missbruksproblem. Mm. Och jag vet inte. Han körde lite glasmastans barn med sig själv. Ja. Det där, och ja, som sagt, det går ju inte mer liksom nu. Nej. Det är så dåligt det kan. Ja, eller ja. Det kommer mycket, men jag säger inte emot det, men det kommer mer grejer för dem som fortfarande låtsas att nej, det är inget. Ja. Det kommer till dem. Ja, det är väl lite sådär, va? Ja. Och Northvolt verkar inte heller sådär jävla hundra där, alltså. Nej, det där kan bli dyrt för den svenska befolkningen, vad det lider. Ja. Faktiskt. Och jag såg dessutom att de hade ju köpt mark någonstans Northvolt, jag tror det var uppe i Norrland. Men nu sker det, nu säljer marken igen, och han ordförande där i kommunstyrelsen då, eller regionstyrelsen, vad fan det var, liksom, han var ju väldigt upprörd över detta, över att om Northvolt satte det kortsiktiga vinsten först, alltså. Men vad fan tror du i det här ekonomiska systemet? Hallå, eller? Ja, men alltså, ja. Man kan säga, om du nu vill propsa på att sitta som direktör eller vad det heter, ordförande i en styrelse, regionstyrelse eller kommunstyrelse. Minimum är att du kan något om monetärmekanik, förstå vad pengar är. Ska du ägna dig åt politik, så kan du bara det, så kan du fan gå hur långt som helst. Eller hur kort som helst. Så, jag blir bara trött när jag ser det där jävla, fan de valsar i kulisserna och... Bägge har lika fel, alla har lika fel, ingen har det. Jo, man kan väl säga så här, det står uttryckligen i aktiebolagen då, eller aktiebolagslagen. Och vad finns det på sig? Främsta syftet är att skapa vinst åt ägarna. Mm. Ja, och man då sitter och som motpart till de här ägarna då. Mm. Och tror att de ska göra någonting annat. Än det. Då är man ju liksom... Enda skillnad. Man kan inte säga på ett mer tydligt sätt att man är direkt olämplig för att ha jobbet. Alltså det är bara så, alltså. Mm. Det är bara så. Mm. Och ingenting annat. Och så här, vad man vill med företagen är ju lite ärligare i alla fall. Jag menar, du skiter väl. Nej, vi tjänar inga pengar på det här. Det går inte. Vi kan inte hålla på med det här. Men nej, det är inte så. Mm. Och ja, vad ska vi säga, Skatteverkets hemsida låg ner häromdagen också. Ja, men de fick igång den egentligen. Ja. Alltså. Briggen Tre Kronor räddas genom vdn på Viking Lines försorg. Ja, schysst då, va? Eller styrelseordföranden. Mm, jag tyckte det var lite skönt att se, faktiskt. Jag gillar den här båten. Och, det är fint som alla sådana, liksom. Ja, det tycker jag är trevligt. Ska jag gärna åka en stund på. De är roliga att tatuera däremot. Jaha. Segelfartyg. Och så kommer vi till det här, Conny. Två svenskbyar i aktuella konfliktzoner bombade till grus dagen före midsommarafton. Ja. Så är det. Det ena är ju gammelsvenskby i Ukraina. Den finns inte mer, slog det in i marken. Den är liksom bäck. Och det andra är svenskbyn i Gaza som förvandlas till en grushög. Mm. Ja. Som är ett av Sveriges äldsta Sida-projekt. Räddningsprojekt. Humanitär hjälpprojekt. Ja, bara ruiner kvar av svenskbyn i Gaza. Mm. Och då lägger vi ihop det med de två stycken midsommarkulturartiklarna vi har förundrats över här. Ja. Vad hamnar vi då? Ja, jag vet inte. På midsommarafton. Uppenbarligen. Ja. Och Putins turné fortsätter på statsbesök i Hanoi. Vietnam. Och Koreakriget och Vietnamkriget och...
Ja, han tog ju samma väg. Det här kalla kriget startade alltså i Nordkorea. Mm. Det kriget tar slut 53, 55 tror de igång i Vietnam. Mm. Och naturligtvis blir och det håller på till 75. Mm. Och naturligtvis i Laos och Kambodja så inblandat den till också. Och ja, Putin följer den roten nu vad det verkar. Ja, verkligen. Man kan säga, det var de heta konflikterna under det kalla kriget. De hölls ner i Asien. Och det var för att de var inte tillräckligt inblandade i andra världskriget. Mm. Det finns alldeles för många människor kvar med egen vilja där nere. Ja. Så det tog dem två decennier att kriga loss lite. Du, när Alexander Stubb, Ulf Kristersson och den här Jonas Gahr Støre befinner sig på samma bild och ser ut så här. Speciellt den där figuren där. Han ser extra lismande ut på de här bilderna. Jag tycker alltså. Han ser extra konstig ut, ja. Barnhandlar ser jävligt skum ut. Alltså, det, ja, jävla märkligt anser jag. Ja, jag vet, fan alltså. Och man kan odla marken runt Tjernobyl och få odla mat nu, 38 år senare. Det kan man säkert, går att äta han då. Ja. Jo, men uppenbarligen så, ja. Ja. 38 år är inte 100 000 år så mycket. Eller 250 000 år. Nej, det är inte det heller. Nej. Så mycket matte kan jag i alla fall. Ja. Mm. Ja, det där. Och då är vi, det har ju bott folk det hela tiden, inga mängder kanske så, men det har ju bott det. Och som sagt på natur och sånt och djur, de frodas så det verkar. Ingen har sett några hjortar med ett extra horn eller ett extra öra eller någonting. Good Sweden, Bad Sweden, där BBC-klippet, ja. Det var Donald Trump där också. Både början och slutet. Både början och slutet. Det verkar riggat. Ja. Yeah. Mm. Tror du det? Ja, lite misstänksam. Ja, nu avhoppar Syris general frihets för krigsbrottsmål i Sverige. Ja, vad gör han? Minsan, du? Ja, det vet man ju inte vad det innebär. Nej. Men det skulle ju kunna innebära att han har sagt massa saker. Eller? Det skulle det kunna göra. Men det behöver inte göra det. Han har ju varit här i tågen. Han hoppade av 2012 om du ska hålla upp lite. Flyttade till Turkiet och 2015 kom han hit alltså. Mm. Så nio år, fan på nio år hinner man säga det. Ja. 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 Och sen är det ju svenska rättssystemet också. Det är ju med på något jävla hörn, det är klart. Såklart att det är. I sin tidigare form eller senare form eller kanske sin kommande form. Man vet ju inte riktigt. Under utveckling. Nej. Och läget är värre än någonsin i sönderbombade gammel svensk by. Det finns inte mer. Alltså. Det är borta nu då. Ja. Gammel Sverige är borta. Ja, det verkar ju som att det gamla svenska. Ja. Det gamla svenska. Som sagt, var man parar ihop det med de här midsommarartiklarna och svensk kultur. Och jag vet inte. Märkligt det alltså. Det luktar självbildsrevision. Det luktar självbildsrevision och så ända in i helvete skulle jag säga. Ja. Vi får väl se vad svenskarna vaknar upp till imorgon om bokfulla och sköna. Ja, det är väl det som är själva prylen alltså. Kan man se. Ja. Och strömavbrott i hela Ecuador. Ja. Så det händer ju ibland. Ja, Erik, så man kan titta på den här, gälla upp en, ja. Eller två kommentarer jag la upp. Alltså, den en med Sven Ture Åberg 53-64 var han vd för, eller var ordförande eller vd tror jag. Ja, för Ericsson där. Och sen la jag upp en länk på Milestones gällande ABB. Och jag tror det räcker så. Det bör det göra. Har man inte kommit igång efter det, då får man söker sig lite längre ner i analerna. Men kan jag bara konstatera att från officiellt håll i Ecuador så skyller de på att det har inte investerats i infrastrukturen de senaste 20 åren. Ja, och sen en Gina Wilder har ingen aning om vem det är alltså. Men i alla fall att gå upp en bild på en båt jag känner igen mycket väl. Det är HMS Orion alltså. Ett signalspaningsfartyg som är svenskt, alltså det var svenskt. Och är det skrotat nu eller så? Eller? Ja, man har ett nytt skrotat nu alltså. Ja, oh, det vet du, man skrotar dem. Nej, det, hon ligger nere i Karlskrona. Ja. Låg där i alla fall för ett par månader sedan. Ja. Så när jag var där, då var hon där. Mm. Och ja, som sagt,
hon byggdes genom, ja, ska man säga, extensiv support, tror jag de uttryckte det som här. Extensive support, ja. From the United States National Security, NSA. Ja, och jag känner till lite grann om den där båten. Ja, och så. Jag har någon nära släkting som har varit chef på den här båten, bland annat. Och mer än en månad också, det var mer än en tur. Ja, en stund. Ja. Det där är lite konstigt, ja. Och så blev NMR terrorklassade också. Ja, inte hela men här, va? Men de här tre. De... Ja, det var också. Men som sagt, det är ju naturligtvis beroende på hur allting sitter. Det vet vi ju inte. Ja, grejen är, anledningen till att den kom upp nu igen, det var att experterna var så jävla, de var förbryllade av den här terrorklassningen. Ja, de förstod inte riktigt. Nej, experterna begriper inte varför så. Terrorklassar. Men tänk om det visar sig att Öberg inte gjorde som jag sa i Almedalen på grund av en mycket enklare anledning. Jag sa till honom att de skulle skrika vem det är som finansierar de här jävla avarterna som de står och skriker på nu. Alltså. Ja, det är möjligt att han lät bli, han känner igen namnet. Ja. Finansiären alltså. Ja, man vet ju inte riktigt. Nej, det gör man inte. Men vi kanske får veta det. Vi kanske får veta det. Ja, det vet man. Det skulle man ju kunna säga, skulle man kunna ha en bra förklaring till varför USA anser att det här ska terroristklassas. Ja. Och det kanske kan vara en fingervisning om vad som kommer att terroristklassas framgent här i landet. Mm. Nu när vi ändå är riktiga partners med USA. Ja. Mm. Undrar vad Donny Sachs tycker. Ja, det kan man verkligen fråga sig. Mm. Ja, tack och lov så är det hans problem. Han får tycka om det. Men det går nu. Har vi gjort bra ifrån oss, menar du? Det är absolut. Fan vad vi är duktiga på midsommar. Ja, det är väldigt bra. Tycker jag. Ja. Och det är bara av en enda anledning vi är så här bra på det. Den största anledningen till att det blir så bra det är för att vi har en så bra publik. Ja. Mm. Den största anledningen till det finns utanför det här rummet. Mm. Ja, så är det. Mm. Med det, kära vänner, ska ni ha allra, allra, allra största tack för det ni är, alltså, och som sagt. Ja, och det ni är, det är ju det ni gör också. Så. Ett det jättetack går, även för går på Swish och på Patreon för att ni fördjupar på konober.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten, och så kommer vi avslutningsvis nu och önska er en fantastisk midsommar. Afton. Absolut. Och ha i åtanke att det är vi människor som utgör tillvaron nu. Så är det. I det här. Alltid. Ja. Det har aldrig varit något annat. Nej. Så. En riktigt trevlig midsommarkväll till er från oss. Ha det bäst.